SVT Opinion Live är en chans för mer eller mindre orimliga människor att åka till Göteborg och skrika av sig lite. Men igår bestämde sig SVT för att gå all in på att bli reklamplats för hatsajten Avpixlat. Som i alla skitorkaner så börjar den här med en försiktig bris. Mediebruset fick ett mejl på morgonen. Vi planerar att diskutera alternativa medier, alternativa fakta och förtroendet för journalister och frågade mig om jag ville vara med i SVT:s skrikporr dystopi Opinion Live. Lite märkligt med tanke på att jag emellanåt uttryckt åsikten att Opinion Live, mycket på grund av att namnet innehåller både opinion och live, är det sämsta som sänds i Sverige. Det här är liksom vad de tror att de producerar och det här är vad de faktiskt sänder. Så jag tackade nej, men SVT hittade någon annan så det var lugnt. Journalisten Jan Sjunnesson. Här någonstans började det blåsa upp till skitkuling. Det finns nämligen en och annan debattörer, anständiga medborgare, barn som har blivit mordhotade efter att ha hängts ut på Jan Sjunessons sajt Avpixlat. Men SVT stod på sig. Avpixlat är en rimlig part att diskutera mediekritik med, för Avpixlat älskar ju att kritisera media, som den där gången SVT sände ett Lucia-tåg med barn. Programmet handlade om den här idén om att media ljuger. Svaret på den frågan är faktamässigt och odiskutabelt nej, även om det smyger sig in en massa strunt och faktafel i pressen. Ja, någon vet. En som däremot hittar på rätt friskt är Sjunnesson själv, journalisten Sjunnesson. Det var inte många månader sedan han pekade ut en stackars privatpersons bostad som en flyktingförläggning med en vapengömma i. Och även efter det blivit uppenbart att det var ett påhitt så stod han på sig. Det är så Avpixlat jobbar. Människor pekas ut som våldtäktsmän, sexköpare eller djurplågare. Och på frågan om de inte borde kolla uppgifterna först svarar Avpixlat: nej, det är polisens jobb. Vi är språkrör för de boende som är oroliga över invandringspolitiken. Det är vår publicistiska profil. Vår målsättning är att opinionsbilda för minskad invandring. Men vad fan, in med dem i studion, ge dem tv-tid. På ytan såg debatten ganska sansad ut, men det blåste snabbt upp till en skitstorm när det blev uppenbart att SVT inte tänkte ställa en enda kritisk fråga till Sjunnesson, som alltså är skribent på sajten som utgör själva kärnan i det nätverk som hatar och hotar inte minst journalister. Men skitorkanstyrka blev det inte förrän programchefen Robert Olsson försvarade tilltaget. Mycket av diskussionen hänvisas till Avpixlat och deras sätt att bedriva opinionsbildning och journalistik. Vi låter olika uppfattningar mötas i programmet. De håller inte på med journalistik. De är till och med ärliga nog att säga själva att de skiter i att kolla fakta för att de opinionsbildar mot invandring. Robert Olsson och SVT kan inte se skillnad på högerextrem propaganda och journalistik bara för att extremhögern har lärt sig att använda Wordpress. Till och med jag kan Wordpress och jag är en idiot. Det här är så svagt. SVT går faktiskt i god för att den här sortens åsikter är en legitim samtalspartner. En ansvarig utgivare måste ta lite ansvar för att inte legitimera kloaksajterna. Men producerar man skit som SVT Opinion Live så kanske inte kloakar är så mycket annat än en helt vanlig transportsträcka. Men jag inser att alltsammans är mitt fel. Nästa gång ni hör av er så lovar jag att sätta mig på tåget i Göteborg. Jag kan till och med vara den som står och säger att all media hela tiden ljuger och om det är det som krävs för att ert debattprogram ska fungera. Eller så lägger ni bara ner alltihop och använder våra licenspengar till något vettigt.